Hej allihopa och välkomna till Backmans Garage. Vi har fått ganska många nya på kanalen, så jag vill egentligen bara hälsa alla dem välkomna. Det här är ju Backmans Garage och det här är mitt garage, Backmans Garage. Jag heter Backman, Mattias Backman. Och om du gillar 240, 740, 940, se till att trycka på prenumerera, för här kommer det mycket tips och grejer på den här kanalen som kan vara riktigt bra att ha ibland när man sitter och skruvar. Det vi ska göra idag är att vi ska ta och byta ventilkåspackning på den här. Det är en B230 FK, men det är ju samma för alla B230-motorer. Och jag tycker inte att vi slösar någon tid, utan vi sätter igång på en gång. Häng med! Ja, då får ni sitta på en tripod idag, för att det blir väldigt svårt att manövrera om kameran och grejer här i motutrymmet. Liksom, hur ska du få ner en tripod här? Det går liksom inte. Jag får skaffa någonting med magnetfäste så att jag kan flytta runt grejer bättre i ett motutrymme. Men jag är inte riktigt där än, som sagt, så att det här får funka så länge. Jag brukar göra så här att jag börjar med att plocka bort allting som är i vägen. Och det jag tycker är i vägen, det är ju den här vevhusslangen här. Tänkkablarna kan ju vara lite i vägen. Så att vi börjar med det. Och vi tar tänkkablarna först. Och för att komma ihåg hur de satt då. Så ser vi ju här att tvåan är längst bort till höger. Sen har vi ettan, trean, fyran. Så då skriver vi bara upp dem på en bit maskeringstejp. Och så tejpar vi den här fram någonstans. Så har vi koll på detta. Någonting sånt där brukar det bli. Så alltså den längst bort till höger i tvåan, ettan, fyran och så vidare. Så sätter vi den bara här, så har vi koll på det sen. Vi lossar här nere vid insugningsröret. Och var lite försiktig här så att man inte bryter av grejerna, för det är känsligt. Gummit här brukar bli väldigt dåligt. Men på denna så är det ganska fräscht. Så tar vi även bort tändkablarna. Slänger bara dem mot sidan. Och då ska vi alltså börja lossa på ventilkåpan, och då lossar vi den utifrån och in. Då släpper vi även på jordningarna här bak. Det är två stycken jordflätor som går till topplocket. De ska vi även lossa på. Sådär, då var skruvarna lösa. Då ska vi bara försöka få bort den här ventilkåpan. Och i och med att jag har satt den med silikon så sitter den ju gött. Och detta är anledningen till att man egentligen inte ska använda silikon. För att det blir ganska jobbigt att ta bort det sen. Ja, och så svårt ska det ju naturligtvis inte vara att få loss en tillkåpa. Men det är så här det blir när man sätter silikon. Det är ju ingen idé att ni sitter och tittar på när jag försöker pilla loss allt det här, utan vi kommer tillbaka när jag har rensat bort allt det här så att säga. Så att det är som det ska vara. Så vi klipper här. Så där, då är vi redo att sätta på den nya ventilkåspackningen. Det jag har gjort här nu utanför kameran, det är att rengöra ytorna här. Jag har även kortat ner mina pinbultar som var för långa, som i sin tur orsakade det här läckaget, i och med att kupolmuttern bottnade innan den hann dra åt kåpan ordentligt. Och jag försökte lösa det genom att dränka kåpan i silikon tätning, men det lyckades ju uppenbarligen inte. Det höll i ungefär ett år, men nu höll det inte längre. Så nu har vi gjort det här på riktigt, och jag har kortat ner de här pinbultarna lite grann, så att nu ska det väl bli tätt. Vi börjar med att lägga på lite silikon. Vi ska ha silikon på några strategiska ställen, och det är här i hörnen, precis där de här kamlager över fallen sitter. För det är väldigt svårt att få packningen tät precis inne i hörnet här. Den blir ju lite böjd där så att det kan smita emellan. Så där ska vi ha silikon på båda sidor. Och sen är det faktiskt inte så mycket mer silikon vi ska ha, utan vi ska bara ha det där över så att vi säkrar att det inte läcker igenom där då. Så där, ska vi ha lite i hörnet här. Så
Sådär, då var det dags att lägga på ventilkåspackningen. Det här är en packning från Elring. Jag brukar handla ifrån Elring faktiskt. Jag har aldrig märkt av några problem med och så att vi fortsätter väl med det. Ett vinnande koncept så att säga. På den här packningen så kommer du märka att det är lite smalare avstånd här i fram. Vilket betyder att den ska vara fram. Och så är det lite bredare här bak, då ska den vara bak. För när man lägger den på så här så tänker man, den här kommer ju aldrig passa. Den är ju alldeles för stor, men i och med att den böjer sig över kammaxeln så blir den ju mindre och kommer passa. Så vi bara lägger på den här. Lite försiktigt, det känns väldigt konstigt faktiskt att lägga på den här, men det kommer passa, tro mig. Så, den kommer rätta till sig när ventilkåpan kommer gå där. Sen så brukar jag, vet inte om det är riktigt helt nödvändigt, men jag lägger lite grann i hörnen här också. Det är så jädra vanligt att det kommer ut lite från hörnen. Så jag lägger lite grann på hörnen här också. Väldigt lite. Så på med kåpan. Sådär. Massera ner den så. Då tar vi och sätter i skruvarna i mitten här först. Jag kommer dra den ifrån mitten och utåt. Sådär, nu har vi kommit till de bakersta skruvarna här. Får vi inte glömma att även jordningen ska på igen här. Vad jag kan hitta så ska det här dras med 10 Nm, vilket i stort sett är ingenting. Så jag bara tar det lite försiktigt så här. Det går ju alltid att efterdra detta också. Så skickar vi tillbaka vevhusventilationsröret här. Åt andra hållet. På med den där. Och på med den här mer. Kan man ju vara schysst att sätta en stripe här också. Om man är på det humöret. Nu är det dags att sätta tillbaka tändkablarna. Och de minns vi ju den satt, eller hur? Ettan. Tvåan. Trean. Och fyran. Sådär! Egentligen skulle jag vilja byta den här packningen också. Den är stenhård. Men jag har tyvärr inte den just nu. Det där var faktiskt allt jag hade för er idag. Om ni tyckte om det så se till att trycka på tumme upp. Och om ni vill följa mer 240, 740, 940 grejer så se till att prenumerera på kanalen. Så syns vi nästa gång. Ha det gött! Hej!